Hej och välkomna till Källarpodden, norra Sveriges roligaste YouTube-kanal. Och idag ska vi lista fem saker du inte visste om sex. Källarpodden listar. 1. Av sex kan man få AIDS. 2. En direkt orsak till barn är sex. 3. En gammal grekisk filosof sa: sex ska vara som sport. Det är bäst när någon dör. 4. Kondomer är inte bra vid sex. Det är lögn att de hjälper. Släng kondomen, du kommer ändå bli gravid. 5. Sex uppfanns på 1800-talet av den italienska forskaren Franz Fellatio. Han upptäckte sex när han studerade björnar i de italienska skogarna och upptäckte att de hoppade på varandra och gjorde konstiga rörelser och ljud. Han drog slutsatsen att detta måste vara sex. Ja, och det var fem saker du inte visste om sex. Tack för att du har tittat. Tryck på like, tryck på ringklockan, prenumerera om du inte har gjort det. Och så ses vi i nästa avsnitt. Tack och hej!